شالوم شالوم بيتسب እግዚአብሔር አምላክ ከመይ ጸኒሕኩም ሻሎም ግጽ ፈሻምሊን ግጽ ፍሪት ወርሜ ሎም ድማ ከም ትኩል ግዜ ንጎንጎ ዝበለጸ ቃል ንድበለጸ መዓልቲ ሒዝናልኩም ንመጽእ ነዚ ቃል ድኾን በለጸ ቃል ሒዝና መጺና ኣለና ወይዳዊ ኮሚት ፕሮግራማት በስተ ኡደት ፈደን በስተ ዶገን ነዚ ቃል ኣብ ፌስቡክኩም ሼር ምግባር ኣብ ዝተፈላለዩ ናትኩም ነገር ንኻልኦት ምስዳድ ኮመንት ምጽሓፍ ሳብስክራይብ ምግባር ማይ ትሕመቑ vi vill uppmuntra er att skicka vidare det här kanalen till er Facebook-kanal eller vänner eller skicka sms och förmedla fram det här. መታን ብዙሓት ሰባት በዛ ቃል ክባረኹ För att flera ska bli välsignade genom det här ordet. ሎሚ ንካፈሎ ቃል ነገራት ናብ ምህላው ምጽዋዕ ዝብል እዩ Och dagens ord som vi kommer att kolla det är att kalla fram saker till existensen. ሮሜ ምዕራፍ 4:17 I Romarbrevet kapitel 4 vers 17. ከምቲ ኣቦ ብዙሓት ኣህዛብ ጌረካ ኣለኹ ዝብል ጽሑፍ ዘሎ ኣቅድሚ እቲ ዝኣመኖ ንሞታት ዘተንስኦም ነቲ ዘየለዎም ከም ህሉ ጌሩ ዝጽውዕ ኣምላኽ እዩ Och i vers 17 står det: Som det står skrivet, jag har gjort dig till far till många folk, och det är han inför den som han trodde på. Gud som ger liv åt de döda och kallar på det som inte är till som om det vore till. ሪኹም ምስ ኣምላኽ ዘለና ናይ ጸሎት ናይ ሕብረት ህይወትና ልክዕ ናብቲ ኣምላኽ ዝኸደሎ ኣካይዳ ይሰትወና Så det gemenskap vi har med Gud genom bön och kallan, det gör att vi börjar komma in i hans vägar och hans livskaraktär. ማለት ኣምላኽ ንዘየለ ከም ህሉ ጌሩ ዝጽውዖ ኣምላኽ እዩ Eftersom Gud är en Gud som kallar fram till någonting som inte ens existerar till. ንሕና ድማ ከምኡ ነቲ ኣብቲ ዝርአ ህይወትና ዘየለ ነገር ግን ኣብ መንፈሳዊ ዓለም ዝረኣናዮ ቪዥዋላይዝ ዝገበርናዮ ንዕኡ ናብ ምህላው ክንጽውዕ ንጅምር Och det är samma sak för oss också. Det som vi inte ser i vår verkliga liv, men det som vi har sett i det andliga, vi börjar kalla fram det så att det börjar ske i våra liv. ስለዚ ንነገራት ኣብ ህይወትኩም ብውሽጥኩም ዝረኣኩሞም ኣብ ህይወትኩም ክትሪእዎም ትደልዩ ድሕር ኮንኩም ክትጽውዕዎም ኣለኩም Så om det finns saker som jag har sett i er andliga liv som ni vill kalla fram, men som inte existerar, så behöver ni kalla fram dem. ነቲ ኣብቲ ዝረአ ዘየለ ከም ዘሎ ጌርና ምጽዋዕ እንተደይ ተላሚድና Om vi inte lär oss att ta fram det vi sett i det andliga, i det fysiska som vi ser, ብዙሕ ነገር ኣብ ህይወትና ክንሪኢ ድግበአና ከይንርኢ ንኽእል ኢና då kan det hända att vi inte ser många saker som vi borde ha sett egentligen. ስለዚ እኳ እዩ ሬማ ዘድልየና Det är därför vi behöver rema ord. ሪኹም ሬማ ኣብ ህይወትና ክመጽእ ከሎ ንዘየለ ናብ ህሉ ከምጽእ ዝኽእል ሓይሊ ቃል እዩ Och det är för att när vi får tag på rema så gör det att vi kan hämta fram saker som inte finns i existensen, det vi har sett i det andliga. ስለዚ ሰብ በእንጌራ ጥራሕ ኣይነብርን ኢልዎ Det är därför Guds ord säger en människa lever inte bara av bröd och vatten, ካብ ኣፍ እግዚኣብሔር ብዝወፅእ ቃል ሬማ men den lever av det ordet som kommer från Gud, rema. ምክንያቱ ሬማ ናብ ህይወትና ክመጹ ዝገብሩ ነገራት ኣለዎ Och det är för att rema gör att han hämtar fram saker som behöver komma in i våra liv. ሬማ ካብ ውሽጥና ካብቲ መንፈሳዊ ዓለም ናብ ዝራእ ዓለም ንነገራት ከግልጽ ዝኽእል ሓይሊ ቃል እዩ Och det är för att rema är en kraft som kommer från Gud som gör att det som vi ser i vår inre, att det kan komma fram till det yttre. ስለዚ እንዳጸልኹም ኣብ ውሽጥኩም ዝመጽእ ዝግለጸልኩም ቃል ሬማ ንዕኡ ሓዝዎ Så när ni ber och när ni söker Gud, det är rema ni får i er ord. Börja proklamera och ha fast i det. ቀጺልኩም ብውሽጥኩም ረኣይዎ Och i fortsättning se det i er inre. ሽዑኡ ተዛረብዎ Och sen tala ut det. ሽዑ ናይ ብሓቂ ኣብቲ ዝረአ ህይወትኩም ክትሪእዎ ኢኹም Då kommer ni verkligen få se det fysiska i er vardagliga liv. ዳስ ዋይ እዚ መገዲ ስለዘይንኽተልና ብዙሓት ክርስቲያናት ኣምላኽ ከምዚ ኢልና ኣምላኽ ከምዚ ኢልና ኣብ ህይወተይ ግን የለን ንብል Det är därför många av oss kristna inte får se det här resultatet. Vi kan säga Gud har sagt det här till mig, Gud har sagt till mig det här. Men eftersom vi inte kallar till det, vi ser inte det i våra liv. ኣምላኽ ስለ ዝበለካ ጥራሕ ኣይከውንን እዩ Det är inte bara för att Gud har sagt att det kommer ske. ነቲ ዝበለካ ንስኻ ከዓ ምባል ክትላመድ ኣለካ Men du behöver lära dig att säga det Gud säger. እንተደይ ትብል ኮንካ ኣብ ህይወትካ ኣይከውንን እዩ Men om du inte lär dig säga det Gud säger, så kommer det inte ske i ditt liv. ኣምላኽ ንዓኻ ይብለካ Gud säger till dig, ንስኻ ድማ ንነገራትካ ትብሎ men du behöver säga till dina omständigheter. ሽዑ ካብቲ ዘይረአ ናብ ዝረአ ነገራት ክመፁ ይጅምሩ Då börjar sakerna komma fram från det osynliga till det synliga. ኩሉ ዘድልየና ኣብ ውሽጥና ኣለና Allt det vi behöver har vi inom oss. ግን ክንጥቀመሎም ንጸዋዕ እዩ Men för att vi ska kunna ha det till användning, låt oss kalla fram det. ንስኹም ብሉጻትን ክቡራትን ኢኹም Ni är värdefulla och segrare. ሻሎም Guds frid.